Tidvis var det långa kö till Tångahed i Vårgård efter att tredje upplagan av Gothenburg Truck Meet hålls här. Man har helt enkelt växt ur platsen i Bulycke i Göteborg där träffen hölls de 2 första åren. Tack vare detta så var det denna gång tillåtet att ta med sig släp in på området. kvällen var det dags för ljusshow. Men frågan är om inte vissa hade missuppfattat och trodde att det istället var en ljudshow.
vinner om, utan den ligger på färden. Så du släpper ner kartongen på denna sidan så suger du in. Det är inte så bra. Det är att köra stativ på allting. Det är så riktigt bra.